Vas-y, bah, je lance pas chiche, hein. Bah, hein, bah. Har du någon ryggsäck till Ash, eller har du satt någon ryggsäck eller? Oh, okej. Okay. Sorry. Jag visste inte att det var du. Vi kör om. Oh man. Oh man. Mick, ska jag åka bilen? Jag kommer att plocka. Aha, du är där. Nit, nit. Vad fan, det sitter ju en gubbe bakom. What the fuck? Han knockar mig. Va fan var du där? Det var en trean som ner. Det där. Jag får. Man, kolla här. Just two fellas out and about. Man, vi kommer. Åh. Oh. This is fucked, boys. Oj. Fuck. Det är så sjukt. Jag blir. Oh my god. Det måste vi kolla på. Kolla. Vilken shortcut. Jag lägger upp han. Vad fan, du är i mitten. Bollen flyger så dåligt som du bara kan. Jag lägger upp han. Alltså, fast jag alltid skulle. Alltså, det där var det värsta kalet jag sett. Alltså, tam. Ja, men du måste följa upp liksom. Fuck den här, vad heter han? Mr. Girl, Earl Grey eller något. Oj, frik. Du är för dig. Jag har ingen post. Post? I need man. Man post. Man post.